Välkommen till Fria Akademins julsaga nummer 2. Den här sagan, den här berättelsen, den är 2500 år gammal. 2500 år gammal. 500 år före Jesus föddes så levde det i en liten stad i Indien en bonde som hette Devadatta. Och han skulle åka in till marknaden. Han hade ingenting han skulle kunna sälja, för han ville åka in och handla. Men så hittade han bredvid sitt hus, i dammen som var där, så hittade han en lotusblomma som växte. Och just nu på det här, när han hittade den, så var det inte alls årstid för lotusblommor. Det var liksom, de brukade komma på våren och sommaren. Men det här var mitt i vintern, och så då växte det en lotusblomma där. Så han tänkte, det var här var ju väldigt sällsynt. Så han tog med sig den och så begav han sig iväg. Han hade en åsna. Så redan iväg med den in till mot marknaden. Men när han hade kommit halvvägs dit så kom det en vagn körande med en köpman. Och han stannade och frågade, hej, vad ska du in till marknaden och sälja? Ja, jag har bara den här lotusblomman, sa han. Oj, sa den här köpmannen. Du kan, för han skulle nämligen åka in. Köpmannen var inte på väg till marknaden, han var på väg till hälsa på Buddha. Det fanns en lärare som hette Gautama Buddha som levde i en park som hette Hjortparken. Det fanns hjortar där. Och där levde han med massa munkar som han pratade med dem varje dag. Och då tänkte den här köpmannen att han skulle åka hälsa på, besöka. Och då tänkte han att om jag har med mig en blomma och ge till Buddha så vore det en väldigt fin present. För i Indien är det så att när man besöker kyrkor och och tempel och lärare så har man alltid med sig någonting. Och en blomma går väldigt bra. Man kan också ha med sig äpple eller mangos, någon frukt och ge till läraren. Men han tänkte, det här blir kalas, jag tar med mig den här lotusblomman. Han var lite tveksam att sälja den. Ja, du får en guldpeng, sa köpmannen. Men de hade just nästan gjort upp affären där, han skulle sålt den där för en guldpeng. Då plötsligt kom det en 6 hästar framför en vagn. Och det var kungen av Benares som kom ridande. Eller rättare sagt i en vagn, en gyllene vagn. En sån som kungen i Sverige har när han är ute och kör. Med 6 hästar framför. Och de stannade där och undrade. För nu blev det ju liksom 2 nåsna och sen den andra köpmannen. Så det var lite trångt där på vägen. Så de stannade till där och så fick de syn på den där bonden med sin lotusblomma. Och då tänkte kungen samma sak. Jag vill också köpa den där lotusblomman. Så han bjöd mer. Han bjöd, jag bjuder 2 guldpengar, sa kungen. Och köpmannen skulle ju inte vara värre, för han var ju den rikaste i köpmannen i Benares. Så han bjöd 5 guldpengar. Och då bjöd han bjöd 10 guldpengar. Och så där höll på och försökte bjuda och bjuda. Och till slut bjöd kungen en säck med guld för att köpa den där lotusblomman. För han var liksom helt inne på att få ge den där till Buddha. Och då sa kungen, jag bjuder dig din vikt i guld.
Vi sätter det på en våg och så sätter vi guld på andra sidan, så får du så mycket guld som du väger. Va? Och nu snurrade i huvudet på bonden. Han kunde inte förstå hur mycket pengar det där var. Va? Han skulle ju kunna köpa ett slott nästan med alla de pengarna. Va? Så han blev alldeles snurrig och sa, nej, hallå, jag har ingen lust att sälja min lotusblomma längre. Jag behåller den. Och förresten så har jag blivit nyfiken på att hälsa på den där Buddha. För han måste vara en väldigt märklig man om ni är villiga att betala så mycket bara för en blomma som ni ska ha i present. Ja, så det var detta han begav sig iväg i alla fall till hjortparken. Och där satt Buddha med 4, 5, 6, 700 munkar på marken, satt och lyssnade på honom. Och Devadatta kom fram och så lämnade han, bugade, det gör man när man kommer fram i Indien. Han föll på knä och bugade och så gav han Buddha den här lotusblomman. Och Buddha tog upp lotusblomman och tyckte den var väldigt fin. Det var den fina, och det var ju så sällsynt så här mitt på vintern att få en fin lotusblomma också. Så han blev ju väldigt förtjust. Och, men hur har du fått tag i den? Och då berättade ju Devadatta hela historien om hur han hade hittat blomman, hur han hade åkt iväg med sin åsna och hur köpmannen hade kommit och bjudit en guldpeng och den andra. Och så kungen av Benares hade bjudit hans vikt i guld, men han hade inte sålt den. Och Buddha lyssnade och tyckte, det var ju väldigt märkligt. Har du verkligen... det var ju anmärkningsvärt. Vad kan det ge dig? Vad kan du få ut av den här historien? Att du försakade alla de här guldpengarna bara för att komma hit och ge mig den här blomman. Ja, så det var detta. Om 2500 år så kommer fortfarande historien om Devadatta leva kvar och berättas. Och hade jag sålt den så hade folk glömt bort mig långt tidigare. Ja. Nå, då satt Buddha där i alla fall och det berättas. En av munkarna i parken räckte upp handen och ville ställa en fråga. Och då frågade han. Finns Gud? Frågar han. Och då berättas det att Buddha, han tog upp lotusblomman och så höll han den så här. Och så sa han ingenting. Han sa varken ja eller nej. Han bara höll blomman så här och tittade på den. Det var hans svar. Han sa ingenting, det var tyst. Och det gick en minut av tystnad. I 2 minuter av tystnad och ingen sa någonting. Du kunde höra en knappnål falla. Det var alldeles tyst i parken. Man kunde bara höra fåglarna sjunga. Där satt Buddha och tittade på sin blomma. Men då var det en munk som hette Mahakasyap. Och han brast i skratt. Han börjar skratta. När alla de andra var tysta så börjar han flabba. Ha, ha, ha. Han skrattade högt och tydligt. Och då vinkade Buddha. Kom fram hit, sa han till Mahakasyap. Och sen så tog han lotusblomman och så gav han den till Mahakasyap. Och sa, nu har du förstått. Du har förstått det. Och du kan gå. Du kan vandra vart du vill i världen och undervisa, för nu kan jag inte lära dig någonting mer. Du kan undervisa om Buddhas lära. Och så gick historien om när Mahakasyap blev upplyst. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Om lotusblomman, Buddha, Devadatta och Mahakasyap. Tack för idag. Från Fria Akademin.